Hallå där! Och välkomna till dagens lucka i vår adventskalender. Som idag kommer att handla om frågor och svar. Och till att börja med så vill jag tacka för alla som skickar in frågor till oss. Det är alltifrån både högt och lågt kan jag säga. Vi försöker svara precis på allt. Vi klarar och hinner med, men ibland är det faktiskt så att en del frågor de återkommer från gång till gång. Och då tänkte vi så här, pratade med Lena om det senast igår, sa det att varför gör du inte en liten lucka i din kalender där du svarar på de mest vanliga frågorna. Så tänkte jag okej, men plocka ut några stycken, sa Lena. Ja, så jag har ett litet papper som jag har faktiskt skrivit upp allihopa. Och tack för att ni skickar in frågor som sagt var. Och fortsätt gärna skicka in om det är så att ni undrar över någonting. Vi är ganska öppna och ni som har träffat oss. Vi brukar berätta både det ena och det andra om någon frågar. Inga hemligheter. Men vi har ju på Insta. Det är lättast att nå oss den vägen. Så här, Insta har ni där nere. Som sagt var. Men vi börjar med att slänga oss ut med första frågan. Vad har ni för husbil och vilken årsmodell är det? Ja, vi har en Knaus 700i Plus heter den av 2014 års modell. Och jag tror jag hjälpa Snigel där vi för ganska bra tag sedan och frågade vad det här pluset stod för. Och det tog han reda på. Han var klurig som 17 Snigeln. Det handlar om lite mera inredningsdetaljer i själva bodelen. Det är det som är själva plusset. Men annars fall så, standard husbil, 2 långbäddar, en dinett, trångt kök, men det har ni säkert sett. Taksäng, stort garage, 4250 kilo. Där är den husbilen vi har. Vill vi byta? Absolut, men just nu så har vi ett stort projekt på gång med att bygga hus som kostar en hel del. Så det blev inte husbil utan det blev hus istället. Så svar på den frågan, första frågan. Nästa fråga. Varför skaffade ni husbil? Ja, ganska enkelt svar på den är det faktiskt. Tidigare så hade vi en husbil, jag tror väl minnas det var en Autoroller 2002. Och den köpte vi för att jag är uppväxt med båt. Mina föräldrar har haft båt. Flera stycken, både en stora och små båtar. Men en båt så stor så att vi kunde sova i den. Ungefär som en husbil fast på vattnet. Det är jag uppväxt med. Lena är uppväxt med husvagn. Som hennes föräldrar har kuskat runt i Europa och i Sverige med. Under hela hennes uppväxt. Och jag är ingen husvagnsmänniska. Nej, det är jag inte. Jag är båtmänniska. Jag har mer båt i så fall. Så att vi kompromissade lite grann och så sa vi att ska vi prova att köpa oss en husbil. För också handlar det om att vi jobbar som vi gör och komma ut, koppla av lite grann. Så var husbilen en ganska fiffig grej. Och Nemo är inte så rolig att ut och resa med heller för han kan ställa sig på tvären ibland och inte vill vara med. Då passade det så utmärkt att ha en husbil. För då har han sitt eget lilla crib och kan vara där och vi kan ändå resa och flytta på oss. Men han har sitt också och väljer själv när han vill delta och vara med. Så att där har du väl ungefär orsaken till varför vi köpte en husbil från början. Sen hade vi den i 2, kanske 3, något sånt. 2-3 år hade vi den husbilen. Och gjorde jättemycket renoveringar på den. Och kände väl att vad kostar en nyare husbil. Så började titta på det och sa oj vad dyrt det var. Men så såg vi också att vi hittade en likadan husbil som vi hade. Som kostade också jättemycket. Så vi slängde ut den och fick den såld. Och ungefär 3 dagar senare så stod vår Knaus på uppfarten. Så det gick väldigt, väldigt fort gjorde det. Där har ni svar på den frågan. Nästa fråga. Vad hade ni för krav när ni valde husbil? Vad hade vi för krav? Långbäddar. Det var väl en av de grejerna som vi ville ha. Sen har vi lagt våra barn där bak och inte i taksängen. Taksäng var också en grej. Vi vill ha en hel integrerad. Vi vill ha en bil som har mycket lastvikt. Vi har 960 kilo.
i vår lastvikt. Det var också en av de bitarna. Ett hyfsat stort garage. Det var väl det vi letade också efter. Det var nog där någonstans vi började snoka och vi letade brett tills vi smalnade av och sen så av faktiskt en ren slump så hittade vi den här knausen nere i Skåne. Och vi åkte lite grann på vinst och förlust och när vi kom till bilfirman där den stod, då var det lite komiskt men då stod det vårt namn på den, kändes det som, och den här bilen ska vi ha, så det var inget att diskutera. Så det var väl ungefär det. Idag så skulle jag nog säga att våra krav har förändrats. Där kan man ju se bland annat i våra filmer vi har gjort ifrån Elmia. Vi skulle vilja ha ett större kök, alltså bredare mellan kylskåpet och diskbänken. Ugn vill vi också ha i bilen. Vi vill nog ha en 5,5 tons bil men inte tumma på lastvikten. Att ha minst 1000 kilo i lastvikt. Lite större garage. Taksäng självklart, långbäddar. Ja, där är väl. Jag hade nog önskat en Mercedes-chassi men det vet jag inte riktigt om jag får igenom. Det kanske blir en Fiat. Och ni som har följt med på kanalen så har vi ju en favoritbil och det är Francia. Det är bara det att de är lite för dyra just nu så vi får väl lugna ner oss helt enkelt innan vi köper en sån. Det var svar på den frågan. Nästa fråga. Varför gör ni YouTube-filmer? Den har jag fått ganska många gånger. Och varför gör vi detta? Jo, jag startade min YouTube-kanal 2012 och då fanns det väl ungefär 10-15 filmer på kanalen som egentligen bara handlade om mig och mitt skådespeleri, vad jag hade gjort och det som kallas på scenkonstvärlden för en showreel. Alltså det var korta klipp ifrån olika produktioner jag hade varit med i och sen så kan då arbetsgivare titta på vad jag har gjort om jag passar för just den rollen. Ungefär där. Så att det var syftet med att göra den från början. Och då går vi tillbaka till föregående fråga om vår husbil. När vi köpte den husbilen vi har nu, Knausen, så skulle vi åka på en långresa 2 veckor. Varav att Linda och Nelly skulle med. De hade ingen husbil själva för de hyrde en husbil. Så skulle vi kuska runt i Sverige. Och då frågade jag barnen om, ska vi filma detta? Och då hade jag bara min mobiltelefon. Jag hade köpt ett par lösa mikrofoner som jag kopplade till uttaget. I uttaget här. En liten sladd från Lightning till 3,5. Och sen hängde den runt här som en liten svans. Och sen var det 2 mikrofoner. Och det var det jag filmade med helt enkelt. Och jag klippte, alltså redigerade filmerna under resans gång, under dagen som gick. Så att vi filmade och sen så stängde jag av och sen så gjorde vi något annat. Och då slängde jag upp telefonen, filmade och sen stängde av och så klippte jag efterhand. Och klockan 11 på kvällen så skickade vi upp en film och när den var uppladdad så skickade vi länken. Och då var det olistat som det heter så det låg inte ute då ju. Men då kunde vi skicka det till våra nära och kära som ville se vad vi gjorde på under semestern. Så de såg dagen efter vad vi gjort dagen innan. Och när det här fastnade i huvudet på någon av mina gamla arbetskamrater som jag hade på den tiden. Frågade hur var semestern? Jo, det var jättebra. Vi filmade. Och det vill vi också se. Och då kokade det här ner till 2 avsnitt som finns ganska långt bak under video. När vi kör vilse i Sverige eller vad den heter, den ena filmen. Och sen när vi hade klippt ihop dem, släppt de filmerna så exploderade alltihopa på kanalen. Och det började jättemånga visningar och vi startade upp vår Instagram som inte jag hade innan. Och det kom in massa följare på Instagram och det kom frågor om man ville se mera. Och ja, på den vägen är det. Och det är väl snart nu, det är över 3 år sedan är det som vi började lite på allvar. Och nu gör vi filmer för att det är kul. Inte för att tjäna pengar, inte för att någonting annat. Utan det är kul och lite grann också när jag söker någonting. Som, om vi säger att jag letar efter hur man tömmer toan på husbilen. Så visst, jag kan gå och läsa instruktionsboken. Men det är mycket smidigare att söka töm, toalett, Thetford eller något liknande. Så finns det de som har gjort små filmer där så kan man lära sig detta och så mycket smidigare.
Men när jag inte hittade filmer eller hittade information på saker som jag själv sökte, då började jag göra film om detta. Så då gjorde jag research på hur det fungerade, jag ställde massa frågor, jag skrev ett manus och så blev det helt enkelt en film. Och det har hänt många gånger kan jag säga. Väldigt, väldigt många gånger så har det blivit filmer just på grund av detta. Så att, där har vi hur det startade helt enkelt. Varför gör ni reklam på er YouTube-kanal? Ja, den frågan har jag nog besvarat 10-15 gånger. Och det enklaste svaret, det gör vi inte. Så, det var det enklaste svaret. Men om vi ska ta och fördjupa oss lite grann i svaret, så ordet reklam är ett samlingsbegrepp på allt möjligt egentligen. Kalla det för marknadsföring. Och i marknadsföring så ingår bland annat ordet reklam, som jag är lite allergisk emot. Jag sitter med en utbildning med just marknadsföring. Och där har vi gjort väldigt mycket på utbildning, för att göra väldigt mycket research på den här. Och det är slentrialt har väl saker och ting kallats för reklam. Men jag skulle nog säga att vi gör associationsmarknadsföring. Oj, det var ett knepigt ord. Ja, man associeras med någonting. Och det gör man oavsett om man vill eller inte. Jag sa precis att vi hade en Knaus. Är jag sponsrad av Knaus? Får jag en husbil av Knaus? Nej, det får jag inte. Det är bara att jag kör omkring i en sån bil och då associeras jag med Knaus. Sen kan ju Knaus tycka att det är kul att jag kör denna och vill göra ett samarbete med mig, men det har de definitivt inte gjort. Samma sak, jag fick en förfrågan när det gällde BSR bland annat, om jag gjorde reklam för BSR. Nej, jag tycker det är intressant. Och åter till en föregående fråga. Jag hittade inte informationen, jag tog reda på informationen och levererade för just att någon annan kanske ställer samma fråga som jag och inte har hittat den. Så jag skulle nog vilja säga att det heter associationsmarknadsföring och inte reklam. Vi har inte några betalda, har aldrig haft några betalda YouTube-samarbete någonsin. Tackar nej till väldigt många samarbete gör vi. Jag får ifrån sådana här webbshoppar som säger hej, vill du ta och testa vår dieselvärmare? Och jag bara, vad fasen ska jag med en dieselvärmare? Jag har inget behov av den. Autoglym till exempel som vi jobbar mycket med, det handlar ju om att jag började använda deras produkter och samma sak där. Undrar om någon mer som undrar hur det här funkar, och gjorde jag en film och sen hörde Autoglym av sig och då trodde jag först att jag skulle få skällning, men de var väldigt glada och ville faktiskt använda mina filmer i sina kanaler, vilket de också har gjort. BSR är likadant där. Jag vill motoroptimera, jag var för feg för att motoroptimera min bil. Jag ringer BSR i Växjö och frågar, kan ni göra det? Ja visst, kom hit. Men då vill jag filma det. Får jag det? Ja, visst. Samma sak där. Brygghus 19, med den här komma fram-ölen eller komma fram-GT:n som vi tog fram en gång tillsammans med dem. Ja, det är inte våra utan det är Brygghus 19, men vi är lite förknippade med dem. Samma sak där. Jag har inget betalt samarbete med Brygghus 19. Däremot har jag fått uppleva fantastiskt spännande och roliga saker med Brygghus 19. Som ni har fått se också, som jag delar med mig utav på olika ölfestivaler. Och vi har haft punschreleasen hade vi, det fick ju ni följa med också där. Så allting handlar om helt enkelt att vi gör det för att det är kul och vi delar med oss utav våra liv och ja, inga pengar inblandade överhuvudtaget. Husbilsträffarna, inga pengar inblandade överhuvudtaget. Så att ja, det kostar mer pengar än vad vi får in kan jag säga. Mycket, mycket mera. Svar på den frågan. Inte reklam. Associationsmarknadsföring. Nästa fråga då. Har ju samma tema faktiskt. Hur mycket pengar tjänar ni på er YouTube-kanal? Det är nog den mest vanligaste frågan jag får. Den frågan har jag nog fått svara på 200 gånger. Många gånger får jag svara på den när vi är på Elmia faktiskt. Och enkla svaret är det för lite, skulle jag vilja säga. Man lägger ner extremt mycket tid på dels filma det som jag gör nu. Men man lägger ner jättemycket tid på att redigera det, ljudlägga det, filma det,
färgsätta det, lägga på grafik, texter och alltihopa. Och då brukar man säga att ungefär 1 minuts film är ungefär 1 timmes jobb, kan man säga ungefär. Tummen, pekfingret sådär. Och det är helt ideellt arbete, för jag tycker det är kul. Och tillbaka till ursprungsfrågan, hur mycket pengar tjänar vi? Ja, en bra månad på YouTube så ger YouTube oss, vi får ju en liten skvätt utav den reklamen som YouTube lägger in. Det är inte jag som bestämmer var de landar eller vad som landar för någon reklam. Det är YouTube som gör det efter att man blivit sån här YouTube-partner. Vad kan jag få ha i en bra månad? Då blir det nog 3 familjepizzor och 5 starköl. Det är det. Och då sitter jag med kameror som jag har köpt in och jag har mikrofoner, mitt program som jag redigerar i. Ja, om jag inte behöver köpa in de närmsta 10-15 åren så går jag nog plus minus noll, skulle jag säga. Så ni som tror att man blir förmögen på YouTube i den storleksordningen som jag är i, så då är det kanske bättre att panta burkar, tror jag. För det tjänar man nog mer pengar på. Nästa fråga. Hur kan jag göra för att starta en egen YouTube-kanal? Ja, jag skulle nog rekommendera att söka på just de orden, starta YouTube-kanal. För det finns 100 och till och med 1000 olika filmer som beskriver detta. Många av de som är jättebra, de är på engelska. Men det är de som är de bästa. Sen finns det olika knep och det här förändras och alltihopa. Men om jag skulle ge något sånt där råd, för en del vill ju komma upp i att bli där premium, det vill säga att man ska ha 1000 prenumeranter och ha 4000 visningstimmar. Ha tålamod är nog mitt tips. Producera 30 filmer ungefär. Säg att ni har 30 filmer färdigklippta, färdigljudlagda, färdiga med färgläggning och grafik och alltihopa. Ni har 30 filmer. Och sen så släpper ni ut en film i veckan. Eller kanske till och med 2 om ni är väldigt kreativa. Och sen gör ni det kontinuerligt. Och under tiden ni släpper ut det här så producerar ni självklart nya filmer också då. Så att ni får en kontinuitet. Men räkna inte med att det kommer att explodera första veckan. Om du inte kommer med någonting som är så extremt häpnadsväckande, intressant. Det som vi kallar på internet för att bli viral. Man gör någonting som är helt unikt. Som ingen annan har sett innan. Då kan man ju självklart få många fler. Både prenumeranter och visningar. Och det kommer en fråga som faktiskt jag vill svara på själv som jag inte har fått så många gånger. Däremot så brukar jag få den här frågan så här: hur många prenumeranter har du? Det är inte relevant. Det finns ju de här jättestora med flera miljoner prenumeranter. Men faktum är att de har inte så många visningstimmar. Så man skulle diffa det procentuellt. Så här många prenumeranter och så här många visningar. Så tror jag att många av de mindre YouTubersen, alltså de med mindre menar jag med 10 000 prenumeranter, har procentuellt fler visningstimmar än den som har 2 miljoner prenumeranter. Så har den mindre visningstimmar än den som har 10 000 prenumeranter. Jag är helt övertygad om det. För det är visningar som är relevanta. För YouTube är intresserade av att få filmen visad många gånger. För då kan de spotta in sina reklamer på de här. De tjänar ju inte en spänn på att du har 1 miljon prenumeranter. Om ingen tittar på dem. För vem ska de visa film eller visa reklamen för då? Den är intressant. Yes, vi tar en fråga till. Hur kan vi komma i kontakt med er? Skitenkelt på ren svenska. Vi har ju Instagram här. Följ oss på Instagram och där kan man skriva ett meddelande till oss. Så kommer det direkt till oss, plinga till i telefonen och då svarar vi. Vi brukar svara precis på i princip allt. Om vi inte svarar långt så svarar jag i alla fall med ett litet hjärta eller en tumme upp eller någonting så att man får en respons. Alternativt är att mejla till oss och mejladresserna, dels här så finns mejladressen, men i beskrivningen, det står mer här nere i beskrivningen, där finns också vår mejladress. Så hittar vi oss där och det är Gmail som vi använder.
Det är de 2 kanalerna som är lättast att få tag på oss om man vill oss någonting. Ja. Jag hoppas ni har fått svar på era frågor. Ni kanske satt med de här frågorna men kanske inte vågat ställa dem. Men nu har jag svarat på några stycken i alla fall. Nu tror jag vi stänger den här luckan för idag, så får det bli en annan lucka imorgon. Vi får se vad det blir för någonting. Det är snart jul också. Och glöm inte bort, räkna alla de här snögubbarna från lucka nummer 2 fram till lucka nummer 24. Varför ska man inte räkna lucka nummer 1? Jo, för den räknades inte. Om ni har sett det så räknades inte den. Men från lucka 2 till 24 ska ni räkna, och sen så ska ni då, precis som jag berättade, skriv till oss på Instagram eller mejla in så är ett färdiga resultat. Hur många snögubbar fick ni ihop? Men det får ni inte göra förrän efter den 24. Ja, det var allt för idag i denna lucka. Ha det gott nu, så ses vi i nästa lucka.